Hej, jätteroligt att vara här. Vi ska ju prata om hur den svenska bostadsmarknaden mår. Det är ett sånt här ämne som vi kan prata om i timmar. Och många gör det också på middagsbjudningar och liknande. Och det finns ju så många dimensioner av bostadsmarknaden kring byggande och vi kan prata småhus och bostadsrätter och vi kan prata kommersiella bostäder också. Men idag så handlar det ju just om hur hushållens bostadsmarknad, hur den ser ut. Och jag tänker att vi börjar med att faktiskt studera prisutvecklingen på senare tid. Och här ser ni då den svarta kurvan, så ser ni bostadsrätter, och så ser ni den röda kurvan, så ser ni småhus. Och den senaste tiden ser ni ju en otroligt stark uppgång just för villapriser eller småhuspriser. Och jag minns när jag fick frågan, när pandemin kom, så fick jag ju frågan vad som skulle hända med bostadspriserna. Och jag var ju en av dem som sa att de skulle sjunka. Ganska rejält dessutom. Och inte nog med att jag trodde det, jag trodde också att det skulle vara absolut värst för fritidshusen. För jag tänker att det är det första man säljer av. Men oj vad jag fick tji. För det är just det som man har behövt hålla sig till nu. Man har semestrat hemma och så vidare. Och vi ser ju också här då att villapriserna, att man just har värderat högt att kunna få flytta ut, ha lite större ytor, inte längre sitta kvar i lägenheten i stan. Men jag tycker också att det är värt att titta på det här diagrammet ända bak till 2005 och se att vi idag har ungefär tre gånger priset vi hade då bara för 15 år sedan. Det är ju en gigantisk prisutveckling här som faktiskt vittnar om någonting, att det inte står riktigt rätt till faktiskt skulle jag säga. Så det är inte bara positivt när priserna stiger på det här sättet. Och för att förklara lite mer varför jag hade så fel och vad som egentligen hände, så tänker jag att vi kanske ska titta lite grann på preferenserna. Och här ser vi just att vi har ju byggt mycket mera på senare tid av just fler bostadshus. Men villor har vi inte riktigt fått igång utbudet av på samma sätt. Så när den här starkare efterfrågan på småhus kom, så fanns det faktiskt en brist på villor, och det gjorde då att priserna gick upp lite mer på villor. Här ser man också att vi har haft en ganska rejäl uppgång fram till ungefär 2015-16 när det gäller att bygga fler bostadshus. Och sen kom det ju då en del regleringar som gjorde det lite mindre intressant att köpa bostadsrätter på ritning. Och många av dem som byggde just ganska exklusiva bostadsrätter i storstäder fick kanske lite, såg att det var lite kyliga vindar som blåste. Bara för att titta lite grann på de här drivkrafterna då som har varit, så betyder, skulle jag säga, de här ändrade preferenserna kanske mest. Att vi har sökt oss till större ytor, att vi har flyttat ut lite från städer, kanske velat ha lite annorlunda bostäder. För egentligen så har vi ju haft väldigt låga räntor nu en längre tid. De har i och för sig nu på senare tid blivit ännu lägre faktiskt. Men det som möter bolånekunden, det är väldigt låga räntor. Vi har också väldigt goda inkomster. Så trots den här pandemin, av de grupper som faktiskt sökte bostäder, så var det väldigt många som hade jobb kvar. Och då när jag säger söker bostäder, så menar jag att köpa bostäder. Och de som då hade problem, ja, då hade vi också de här stödpaketen med korttidspermitteringar som hjälpte till att överbrygga den här krisen. Så det gjorde ju då att arbetslösheten inte blev så stor som jag trodde att den skulle bli, att den skulle bli så hög. För det var ju faktiskt det som gjorde att jag trodde att huspriserna skulle börja falla. Sen har vi också fått paus i de här amorteringskraven, de här regleringarna. Jag tror inte att det här har varit en så viktig faktor. Men det är 270 000 hushåll som har fått de har inte behövt amortera under den här perioden. Jag skulle säga att de flesta som köper bostäder är inte så kortsiktiga ändå. De visste att amorteringskraven skulle komma på igen. Sen tycker jag att det här är lite intressant, men vi har ju inte bara haft finanspolitiska stimulanser från regeringen i termer av de här stödpaketen, utan vi har också haft en riksbank som har köpt bostadsobligationer under den här tiden.
Och det är väldigt svårt att avgöra vad det har haft för betydelse för priserna. Men man kanske kan säga att det kunde hjälpa till att stabilisera marknaden något. Om vi tittar lite grann då på de mer grundläggande fenomenen till varför vi har en så stark prisutveckling i Sverige, så skulle jag säga att det är väldigt klassiskt. Som nationalekonom i grunden så kan jag säga att det handlar om utbud och efterfrågan. Vi har en väldigt stark efterfrågan. Vi har en kraftig befolkningsökning. Och då ser ni här hur den röda kurvan och hur vi har under många år haft en stark befolkningsökning. Och vi har inte riktigt kommit i kapp med byggandet. Och vill man så kan man faktiskt säga att hela vägen från 90-talskrisen så har vi haft ett ganska svagt byggande. Det är först på senare tid som det börjar komma upp lite mer ordentligt. Men fortfarande så finns det då ett underskott av bostäder som byggs och det finns en bostadsbrist på väldigt många håll i Sverige. Och bara för att rekapitulera lite hur det ser ut i Sverige. Vi har ungefär 5 miljoner bostäder. Och så säger vi då att vi har 42% som är småhus och 51% som är flerbostadshus. Och sen kan vi dela upp dem i sin tur då, där 42% är bostadsrätter och 58% är hyresrätter. Och sen finns det lite sådana här speciallägenheter för äldre och liknande. Men det kan vara bra att påminna sig lite om hur den här bostadsmarknaden är strukturerad. Och jag tror ju att vi skulle behöva bygga många fler hyresrätter så att inte minst unga människor inte behöver köpa sin första bostad. För många gånger kan man ju vilja flytta och ha en viss flexibilitet. Hyresrätter är också bra på det sättet att vi kan ta emot folk som ska jobba i företag som kanske kommer från andra länder en kort tid eller studera. Så just att kunna ha hyresrätter men också kunna ha en möjlighet att få en hyresrätt är viktigt. Och här har vi då en hel del problem fortfarande på bostadsmarknaden. Ni ser här hur kötiderna ser ut. Och det här är då storstäder. Vi ser att det är ungefär 10 år i Stockholm. Vi pratar 4000 dagar. Och då ser det lite olika ut. Det finns delar av Stockholm som är lite lägre, kanske 5, 6, 7 år. Men tittar vi på malmarna inne i storstan så kan det handla om 15 års väntetid. Liksom Malmö och Göteborg, lite lägre men fortfarande rejäla väntetider. Och bara för att se då hur olika det kan vara så tog jag med Göteborg där man ser att det ligger runt 10 år om man går in i stadskärnan. Men sen kan man hamna då på Norra Hisingen runt 5 år och så. Så att det är ju så i de här storstadsregionerna att många unga också skulle vilja bo i centrum. Och då kommer ju debatten också bli att man måste stå 15 år. Men det går ibland att hitta, men fortfarande måste man stå ganska många år. Och sen har vi det att en del av det här är nyproduktion och då blir det väldigt höga hyror. Och många av de unga har inte riktigt möjlighet till det. Det är också intressant därför att en stor del av debatten handlar ju om att priserna går upp, men vi blir ju också då mer skuldsatta. För att kunna köpa en bostad så måste vi ta bostadslån. Ungefär hälften av alla hushåll i Sverige har bostadslån. De som inte har det, de är ju oftast äldre och har kunnat betala av en del eller har bott i hyresrätt. Så att många har ganska höga bostadslån idag också. Och ni ser att det ligger på 1,9 gånger disponibelinkomsten. Då ska man titta på vänster sida här. 190% ungefär. Men samtidigt så ser vi att räntekvoten, det man betalar i räntor som andel av disponibelinkomsten, har haft en ganska fallande trend. Och idag, det här är ju fram till 2019, så att idag så har det faktiskt kommit ner kanske ännu lite lägre. Så att den här bördan av att ha så stora bolån är inte så stor. Men det bygger också då på att inte räntorna stiger kraftigt, därför att då kommer det bli mycket, mycket besvärligt för den här gruppen som har så stora bostadslån. Och den stora risken med det är just att då kan det bli ett stort avbräck för hela den svenska ekonomin. Så det är inte bara ett problem för det enskilda hushållet, utan det skulle kunna äventyra hela den svenska ekonomin. Och det är därför vi hör att Finansinspektionen är orolig, Finansdepartementet, och vi har många politiker som är oroliga. Vi har naturligtvis Riksbanken. Alla är oroliga. Men samtidigt så genomför man en politik som snarast bidrar till att göra det enkelt för de som är redan etablerade och lite svårare för de som ska in.
Och då är det ändå så att man hjälper efterfrågan för den stora massan, samtidigt som då utbudet inte riktigt är väl utbyggt. Så låt mig avsluta. Jag tänker så här att de absolut största problemen på bostadsmarknaden, det är våra unga, det är våra nyinflyttade och det är personer som har väldigt svag anknytning till bostadsmarknaden, till arbetsmarknaden, som har svårt. Och det vi pratar om idag, förutom att vi har bostadsbrist i många kommuner, det är att vi har en växande strukturell bostadslöshet. Och vi har ju många gånger pratat om strukturell arbetslöshet. Vad som menas med det här begreppet, det är att det är människor som har jobb men som ändå inte har råd att skaffa sig en bostad eller kommer inte i fråga i köer och så vidare. Så att de hamnar i en strukturell bostadslöshet och det är mycket, mycket bekymmersamt. Och jag menar att det är otillräckliga incitament för just att få upp utbudet. Det kan finnas problem i kommuner, vi har planmonopol eller ett inte så stort intresse alla gånger för att bygga kraftigt. Så det är ett problem. Men sen är det också ett problem att när vi väl bygger så bygger vi oftast ganska dyra bostäder. För man tar i på en gång så att man kan få ut någonting av det om man är byggherre. Men vi skulle behöva mer av enkla bostadsrätter och lite enklare hyresrätter. Och där finns det inte riktigt så mycket att hämta än så länge. Så jag skulle vilja se till att vi får mer politiska initiativ då, som inte bara syftar till att hålla tillbaka efterfrågan som man har gjort nu med amorteringskraven och man har gjort det med skuldkvotstak och bolånetak. Det syftar ju till att hålla tillbaka efterfrågan för de som ska in på bostadsmarknaden. Samtidigt som man då hjälper de etablerade ganska långt med att vi faktiskt har en låg beskattning. Vi har ränteavdrag fortfarande som är väldigt höga trots den här låga beskattningen. Och vi har också goda möjligheter att kunna skjuta upp reavinstskatter och så vidare. Så att hela beskattningen är ju väldigt förmånlig för de som redan har. Och där har vi också haft fantastiska prisuppgångar då under en längre tid. Så den bostadspolitik vi har idag, jag dryftar mig till att säga att den ökar förmögenhetsklyftor också mellan generationer. Den försämrar arbetsmarknadens funktionssätt. Jag tycker vi kan gå så långt som att vi skulle ha en högre tillväxt i ekonomin och en bättre välfärd om vi hade en bättre fungerande bostadsmarknad. Och för de unga hushållen så kan det också bli så att man faktiskt försenar familjebildningen och att det kan vara oerhört besvärligt för de som faktiskt verkligen är drabbade av inte minst den här strukturella bostadslösheten. Jag stannar där och så ska jag lämna över till min kollega. Tack så länge. Arturo Arques, välkommen. Tack så mycket. Du är ju Swedbank och Sparbankernas privatekonom. Om jag har förstått det hela rätt. Ja. Ja. Och ditt jobb är att studera hushållens ekonomi och ämnen som just bostadsmarknad, sparande och pension är områden som du följer extra noga. Och sen folkbildning är ju ditt stora område. Absolut, folkbildning är viktigt. Ja. Hur många här känner igen Spara och Slösa och Lyckoslanten? Exakt. Jag är ansvarig utgivare och chefredaktör för Lyckoslanten och det är jag väldigt stolt över. Någonting vi har hållit på med sedan 1926, före min tid alltså. Arturo Arques heter jag och som privatekonom så tittar jag väldigt mycket på konjunkturen, penningpolitiken och finanspolitikens effekter på hushållens plånböcker. Och ett viktigt område som jag och mina kollegor följer det är ju bostadsmarknaden. Och alla har vi tak över huvudet förhoppningsvis och som Cecilia var inne på tidigare, vi har 4,8 miljoner hushåll och 4,8 miljoner bostäder. Så det här är ju en fråga som berör alla på ett eller annat sätt. Och det är ju faktiskt så att bostäder idag betingar ju väldigt höga priser. Så det är ju för de flesta den största enskilda utgiften. Men det är också den största löpande utgiften.
Så att när vi tittar på hushållens utgifter så ser vi att boendet slukar den största delen av hushållens löpande utgifter också. Så det är inte bara en stor affär i livet att köpa en bostad. Du sitter där också med din bostad och lägger då den största delen av pengarna just på boendet. Så det här är en viktig fråga. Och precis som Cecilia var inne på, det här berör arbetsmarknaden och möjligheterna för folk att tacka ja till jobb. Möjligheterna för företagen också att rekrytera. Så att det är otroligt komplext och stort och viktigt att vi löser problemen på bostadsmarknaden. Och Cecilia var inne på det lite grann på slutet där, men åtgärderna för att lösa den här dysfunktionella bostadsmarknaden har ju lyst med sin frånvaro under väldigt lång tid. Och som ekonom är lite besviken på att höstbudgeten innehöll så lite för att lösa problemen just på bostadsmarknaden. Och det jag tänkte prata om här och fokusera mig på, det är just hushållens situation på bostadsmarknaden. För vi har ju under väldigt, väldigt lång tid sett den här kraftiga prisuppgången. Och bara för att göra en liten jämförelse då. Jag är själv uppväxt i Vallentuna, ungefär 2,5-3 mil norr om Stockholm. Och när jag flyttade hemifrån, då kunde jag köpa en bostadsrätt, nyproducerad sådan, för 50 000 kronor. Det motsvarade då priset för en halv Volvo kombi. Så en Volvo kombi kostade 100 000 på den tiden. Så för en halv Volvo kombi kunde jag köpa hela min lägenhet. En bostadsrätt på 2 rum och kök. För 7 år sedan så köpte min äldste son en 2-rumslägenhet. En likadan lägenhet i samma bostadsrättsförening. Han betalade 900 000. Den sålde han för ungefär ett halvår sedan. För nästan 2 miljoner kronor. Så den som köpte hans lägenhet fick betala motsvarande 5 Volvo kombobilar. Då förstår vi allihopa då att när jag köpte min, då kostade den en halv Volvo. Idag, den som köper en likadan lägenhet i den här föreningen får betala då 5 Volvo kombobilar. Har det hänt något då? Ja, det har det. Och vi har ju också sett med anledning av pandemin också att många hushåll har förändrat sina preferenser. Jag kommer komma tillbaka lite till det. För nyligen så släppte jag en rapport som jag och mina kollegor skrev som handlade om vilka som var vinnare på bostadsmarknaden. För det finns sådana också. Kanske att det finns någon här inne. För det visar sig nämligen att de som är äldre har bott i sina småhus länge. Och jag utgick från exempel där vi tittade runt 50 platser runt om i landet. Köpte ett småhus för 20 år sedan. Sålde det nu. Och använder pengarna till att köpa en bostadsrätt. De har väldigt goda chanser att bli både skuldfria och sänka sin boendekostnad med 3 000 kronor i månaden. Så det finns vissa vinnare. Men de stora förlorarna, det är ensamstående med barn i storstäder och unga förstagångsköpare. Cecilia var inne på det lite grann tidigare. Att hushållen som andel, alltså räntekostnadens andel av hushållens disponibla inkomst och sådana saker. Sanningen är den att trots de här kraftiga prisuppgångarna så lägger inte hushållen generellt sett mer pengar på boendet idag än vad man gjorde för 10-15 år sedan. Tack vare den här kraftiga räntenedgången som Cecilia pratade om. Men baksidan med de här kraftiga prisuppgångarna är ju den höga skuldsättningen. Så i händelse av att vi får en högre ränta så kommer den här situationen att förändras väldigt kraftigt. Eftersom hushållens räntekänslighet är så himla hög. Vi har någonting som heter Swedbank Boindex. Den släpper vi varje kvartal. Och Swedbank Boindex mäter hushållens möjligheter att köpa en bostad runt om i landet. Gotland, Härnösand, Sandviken, Stockholm och så vidare. I genomsnitt så lägger hushållen idag 27% av sin disponibla inkomst på boendet om man köper en bostad idag. Nu tittar vi på olika typhushåll. Till exempel förstagångsköpare, en ung förstagångsköpare. Vi tittar också på ett par som har ett barn och ska köpa en bostadsrätt. Tuffast på bostadsmarknaden, det är det för de som är ensamstående med barn som bor i Stockholm eller Göteborg. Om de ska köpa en bostadsrätt idag så behöver de lägga någonstans runt 50% och drygt 50% för att kunna av sin disponibla inkomst på boendeutgifter om de ska köpa en bostad. Och har man normala inkomster så går inte det såklart. Och näst tuffast på bostadsmarknaden är det för unga förstagångsköpare. De behöver lägga lite grann beroende på var man bor då men någonstans mellan 40-45% av sin disponibla inkomst på boendet. Så det är väldigt, väldigt tufft för många idag att ta sig in på bostadsmarknaden. Och det är ett problem som vi inte ska underskatta.
Och som privatekonom är man ju naturligtvis bekymrad över vissa hushålls höga skuldsättning. Hur många här inne till exempel är helt skuldfria? Hand upp. Det går bra. Det går bra i Stockholm. Det är inte ovanligt att man är på såna här tillställningar att kanske bara några stycken så räcker upp handen. Här har ni varit duktiga. Har ni läst Lyckoslanten förresten? Det verkar så. Bra. Jag blir lite glad här när jag ser att det är så många som har koll på kronorna. Bra. För när Cecilia pratar om att skuldkvoten är de här 1,9. Det är om vi tar snittet för alla. Men om vi plockar bort alla som sitter här inne som är skuldfria. Mig och några till här. Då är ju snittet nästan det dubbla om vi tar bort oss. Men det är inte det värsta. För när Riksbanken börjar titta på den tiondelen med lägst inkomster och den tjugondelen som har lägst inkomster i Sverige, vad är skuldkvoten då? Ja, då är det ju 7 gånger deras årsinkomst. Det vill säga undersköterskan vid Danderyds sjukhus. Och vilka möjligheter har hon att klara en ränteuppgång? Det är det som är bekymret. Så det finns många hushåll idag, inte alla. Det finns de som jag som har, och ni som sitter här, många av er, som har haft goda inkomster och som har använt de pengarna till att amortera. Vi har det ju bättre än någonsin, eller hur? Vi har ju väldigt låga boendekostnader. Men det finns de i samhället som har det väldigt, väldigt tufft idag. Och Cecilia var inne på det lite grann kring det här med insider och outsider-problematiken. Det är framförallt tufft för de som ska ta sig in på bostadsmarknaden idag med de här höga bostadspriserna. För det var ju en sak när jag var 21 år och flyttade hemifrån och kunde köpa min lägenhet för en halv Volvo, eller hur? Det är nog helt annat för den som är 21 eller 22 år idag och ska köpa en bostadsrätt i till och med Vallentuna för att betala 2 miljoner kronor. Så det är väldigt tufft och det är en väldigt, väldigt viktig fråga. Men som sagt, det finns vinnare och vinnarna, det är de som har bott länge i sitt småhus. Jag är inte jätteförvånad över att bostadsrättspriserna har gått så starkt under den här perioden. Jag tror Cecilia tittade sedan 2006 fram till nu och har gått väldigt, väldigt kraftigt. Därför att när man köper en bostadsrätt så blir det en hävstångseffekt eftersom bostadsrättsföreningen också har en skuldsättning. Så jag är inte helt förvånad. Och jag är inte heller förvånad över att vi har sett att småhuspriserna nu har gått bra på slutet. Dels som en effekt av coronapandemin, där ökade möjligheter till distansarbete. Och de här extremt höga bostadspriserna i de centrala områdena, som till exempel Stockholm, har gjort att folk tittar på alternativ. Och för oss som bor här i Stockholmsområdet så kan det bli Enköping till exempel. Nynäshamn. Istället för att bo i en trång bostadsrätt i Stockholms innerstad så säljer man den och så köper man då en villa i Enköping. Får betydligt större bostadsyta och sänker sin boendekostnad. Och det här räknade vi på och tittade. Och för den som bor i Stockholmsområdet eller i Göteborg kunde sänka då sin boendekostnad som vi ser här då med mellan 3 och 4 000 kronor i månaden. Samtidigt som man skaffade sig då en större bostad och större tillgång då till natur. Fritidsaktiviteter och annat. Det återstår att se när pandemin är över om de här preferenserna blir bestående. Men jag skulle inte bli förvånad om allt fler börjar ifrågasätta om det verkligen är värt att betala så mycket pengar som det ändå innebär att köpa en bostad i Stockholm eller i Göteborg i de centrala delarna. Det är ett väldigt högt prisläge och prisdifferensen kanske är omotiverat stor. Och då finns det möjligheter att utnyttja det här för de som kan genom att sälja sin bostad, sin bostadsrätt i Stockholm till exempel, för att köpa en villa eller ett radhus med äganderätt. En annan sak som kan vara intressant att reflektera över, det är att vi har idag de här 4,8 miljoner bostäderna. 1,9 miljoner av dem är småhus med äganderätt. Och vi har i Sverige idag 1 miljon 30 000 65-plussare som äger ett småhus. Så väldigt många av dem som bor i småhus är idag pensionärer. Och av de småhus som vi har så omsätts knappt 3% av småhusen varje år. På bostadsrättsmarknaden, vi har ungefär 1,1 miljoner bostadsrätter i landet. Bland bostadsrätter så omsätts 11% av alla bostadsrätter varje år. Så vi har en betydligt högre omsättning av bostadsrätter än vad vi har av småhus.
Och ska vi få igång flyttkedjorna, då måste vi naturligtvis erbjuda ett bra boende för de här äldre människorna som bor i de här husen. Och det gjorde vi. Vi gjorde en stor SIFO-undersökning där vi ställde just frågan till människor, äldre människor som bodde i de här småhusen. Varför bor ni i de här småhusen? Vilka preferenser har ni? Vad skulle ni vilja bo i? Och det visade sig att 80% bor i småhus för att man vill det. No surprise. Så man bor i småhus för att man vill det. Däremot, det de skulle vilja bo i, det är ett mindre enplans småhus som inte har så stora renoveringsbehov. Det är vad man skulle vilja ha. Och om ni minns den här bilden som Cecilia visade, det är det vi har byggt minst av. Så de har ju väldigt svårt att hitta ett boende som de skulle vilja ha. Och därför bor de kvar. Dels därför att de har ett väldigt billigt boende. Cecilia var inne och pekade på att det är, jag vet inte om det stämmer, men det är väl ett av de billigaste, alltså Sverige är ett väldigt billigt land att bo i med äganderätt. Vi har låga fastighetsskatter eller fastighetsavgifter, vi har ränteavdrag och så vidare och så vidare. Så att det är billigt och det är premierat att bo i ett ägt boende på gott och ont. Och det är klart att har man bott länge i ett hus, man tycker sig ha en låg boendekostnad och inte riktigt hittar ett bra alternativ, ja då bor man kvar. Och konsekvensen blir ju då att vi inte utnyttjar det befintliga bostadsbeståndet på ett effektivt sätt. Och som sagt, bostadspriserna är väldigt höga i Stockholm. Och om man inte minns fel nu så tror jag att den senaste statistiken för de senaste 2 åren är negativ. Vi har en utflyttning från Stockholms kommun och Stockholms län. Och det var inte länge sedan som vi hade liksom busslaster netto varje månad med folk som flyttade hit till Stockholms län och Stockholms kommun. Och nu ser vi att det kanske har vänt då. Och jag är inte helt förvånad med tanke på den boendekostnaden som det innebär att köpa någonting i Stockholm idag. För att ta ett exempel. Det gäller andra orter också. Vi har ju väldigt höga bostadspriser på många platser i Sverige. Och det är det som vi också ser när vi tittar på hushållens möjlighet att köpa en bostad idag. Att det som tidigare var ett storstadsproblem börjar bli ett nationellt problem. Jag menar, om ni har varit uppe i Luleå eller Umeå, väldigt höga bostadspriser där. Titta på bostadspriserna på Gotland också. Det finns ju en uppsjö av kommuner idag med väldigt höga bostadspriser som gör det allt svårare för allt fler grupper i samhället att skaffa sig tak över huvudet. Det är inte bra. Det är inte bra. En sak som skulle kunna lätta lite på trycket för många, det är att amorteringsreglerna fyllde 5 år. Och de innebar bland annat att man har möjlighet att efter 5 år göra en omvärdering av sin bostad. Och det är klart, har bostadspriserna stigit kraftigt under lång tid och man gör en omvärdering då 5 år senare, så är ju förutsättningarna och möjligheterna kanske goda att man kan minska på amorteringarna. Ni vet att om man har en belåningsgrad över 70%, ja, då måste man amortera 2%. Och är det mindre än 70%, mellan 50-70%, så måste man amortera 1%. Men om man då gör en omvärdering, då kanske belåningsgraden då sjunker. Och då kanske man slipper amortera helt och hållet. Och det kan man se i den här tabellen då. Längst till vänster kolumnen då med värdeutveckling efter 5 år. Vad det innebär i snitt per år. Och beroende på vilken belåningsgrad man hade från början, så ser man då vad belåningsgraden skulle hamna på nu. Och då kan man då se att väldigt många idag, med den kraftiga prisuppgången då, kanske då slipper amortera och kan avgöra själva då om man vill det eller inte. Och som privatekonom och ansvarig utgivare för chefredaktör för Lyckoslanten, så är jag en varm anhängare då av amortering. Det är bra att amortera. Det är som min mamma sa, va? Man spar först och konsumerar sen. Man undviker att låna till konsumtion. Och om man lånar, se till att amortera. Följer man de 3 reglerna, då brukar det gå bra. Jag ser att ni känner igen det. Jag ser att det är många som har läst Lyckoslanten. Det är bra det. Så de 3 enkla reglerna har funkat i många år. Och det tror jag de kommer göra även i fortsättningen. Jag har varit med bland annat i en statlig utredning som handlade om ökat konsumentskydd på bostadsrättsmarknaden. Och jag är lite bekymrad över bostadsrättsmarknaden. Därför att, och det handlar inte bara om den prisutvecklingen vi har sett där. Utan det handlar också om att förståelsen för vad det här med en bostadsrättsförening är för någonting. Och också hur bostadsrättsföreningarnas ekonomi ser ut idag. Tror jag brister. Och brister en hel del. Vi har 28 000 bostadsrättsföreningar runt om i landet. Och hälften av dem går med underskott. Och många går med stora underskott. En 1/5 av de här föreningarna sparar inte en krona.
Och i nyproduktionen idag så har man ekonomiska planer som visar stora underskott. I stort sett alla ekonomiska planer idag går med underskott. Och det är klart, om en förening redan från början går med stora underskott och de som tillträder då och flyttar in i den här nya föreningen inte justerar årsavgifterna, kommer ju upptäcka när det är dags med den första renoveringen att det finns inga pengar till det. Och då behöver man höja skuldsättningen ytterligare. Och som ni vet så har ju då medlemmarna som bor i föreningen kanske köpt de här bostäderna dyrt och har mycket en hög belåning själva. Och sen har man då en hög skuldsättning i föreningen. I händelse av en ränteuppgång, ja då blir det en dubbelsmäll. Dels ökar ju räntekostnaderna för dig privat, men så ökar också räntekostnaderna i föreningen. Och till skillnad från de privata bolånen så kan inte föreningen göra något ränteavdrag. Så det är billigare och mer ekonomiskt då att lånen sitter hos privatpersonerna som kan göra ränteavdrag. Förvisso då finns ett tak, för har man räntekostnader på mer än 100 000 idag så är ränteavdragen 21%. Men för upp till 100 000 är ränteavdraget 30%. Men som sagt, föreningen kan inte göra några ränteavdrag. Och idag så får ju inte ens konsumenten när hen köper en bostadsrätt det här beskrivet i objektbeskrivningen. Står ingenting i objektbeskrivningen om att den här lägenhetens andel av föreningens skulder är 700 000 till exempel. Så det finns en hel del brister när det gäller information till konsumenten på bostadsrättsmarknaden. Vi har inte ens ett nationellt register över pantbreven för bostadsrätter. Bara en sån sak. Så det finns ett antal saker som behöver förändras och förbättras så att transparensen, genomlysningen blir bättre. Och så att konsumenterna också lär sig mer om hur bostadsmarknaden fungerar som helhet, men också inte minst hur bostadsrättsmarknaden fungerar. Och det finns en hel del som sagt att lära sig. Men nu är min tid över och jag har sett fram emot det här, för jag har en massa frågor jag skulle vilja ställa till Cecilia. Jag hoppas ni har frågor till oss också. Så tack så länge. Tack så jättemycket. Jag tänker så att ska vi ta plats här? Ni kan ta plats. Ja. Och så kan ni väl ställa en varsin fråga till varandra innan vi släpper in publiken och bryter filminspelningen, tänker jag. Som ni kan reflektera över. Ja, då skulle jag vilja börja med att ställa frågan till dig som har tänkt hela dagen idag. Har vi en bostadsbubbla? Oj, vilken bra fråga. Jag går ut hårt. Ja, men verkligen. Och den frågan brukar man säga så här, det vet vi inte förrän den har brustit. Men det är inget roligt svar. Men jag skulle svara så här. Man brukar ju dela upp vad som är fundamenta och vad som är spekulativt i priserna. Och det svåra med det här är att vi kan ju ta in inkomster. Vi har haft väldigt bra inkomster i Sverige. Vi pratat mycket om preferenser. Vi vill lägga mycket pengar på boendet. Och kostnader kring boendet och allt det där. Det är liksom fundamenta. Den demografiska utvecklingen och så vidare. Då har vi nog inte en bubbla. Men sen kommer vi till det där med räntan. Och du var ju inne på det också. Om räntan är som den är nu, vilket de flesta tror ska vara i flera år till, då är det inga problem. Då kan vi leva med den här höga skuldkvoten och vi klarar av att honorera de betalningarna som räntor och skuldtjänst och räntor och amorteringar, troligtvis. Men om det av någon anledning skulle bli en räntehöjning, då brister ju allting. Och då brukar man ju säga så här att det är inte förrän det blir ebb som man vet vem som badar naken. Och det är nog väldigt många som är ute och badar nakna just nu. Och jag tror att samtidigt så brukar en del säga då, ja men vi kan inte få en räntehöjning om det blir en lågkonjunktur, för då kommer man sänka räntorna igen. Men det är där det är liksom problematiskt, tänker jag, att vi inte faktiskt vet, för vi har varit med om det förut, att vi har haft hög arbetslöshet och räntehöjningar eller stigande räntor. Så att jag tror att vi ska bolla tillbaka det hela till vad är det som kommer hända med kommersiella fastigheter. För det kan finnas mer bubbelrisker i de kommersiella fastigheterna. Och hur investerare vill köpa de här säkerställda obligationerna som du bland annat har talat om. Det är ju det som kanske blir den stora frågan om hur vi kan finansiera banksystemet i Sverige om vi får någon form av kris. Så att ja, det ser rätt bra ut.
Men det är sårbart, så skulle jag svara på det. Mm. Jag tänkte på en annan sak, vi var båda inne på det. Men ingen kan ju snacka bort att vi har en dysfunktionell bostadsmarknad. Nej. Och haft det under lång tid. Och inte minst för unga som ska ta sig in på bostadsmarknaden. Och jag pratade tidigare om att vi har ju en låg omsättning av småhus. Liksom, vilket recept har du på att för att få igång flyttkedjorna och liksom för att få en bättre fungerande bostadsmarknad? Mm. Det är en jättebra fråga. Vi har ju en diskussion om man skulle kunna få ner reavinstbeskattningen ytterligare. Att överhuvudtaget göra om hela skattesystemet kanske skulle vara på sin plats då. För att när man börjar ta i en liten del, då kan det bli orättvisor för de som inte har varit inne på bostadsmarknaden och så vidare. Så att det är ganska svårt att göra om bara en liten del. Men skulle man dra ner reavinstbeskattningen så är det möjligt att man skulle ta bort lite grann av att det faktiskt inte lönar sig att flytta. Om man är äldre och bor, man tycker man trivs. Det är mycket av liksom de egna preferenserna här också. Kunna bo kvar där man trivs. Så att det här är inga enkla saker. Jag skulle ändå förorda att vi måste få upp byggandet. Men då kommer man ju också in i det här med klimatfrågan. Nu har vi brist på cement och hur ska vi bygga i trä? Det är inte helt lätt när vi ser vad mycket vi skulle behöva göra, men också hur resurserna ska tas om hand om. Så att jag skulle gärna vilja se liksom att politikerna tar ett helhetsgrepp kring bostadsmarknaden och byggande och skattereform i allt i ett. Liksom. Och det tror jag skulle vara väldigt nyttigt. Och sen tycker jag det är väldigt spännande när du nämner det här kring att vi inte har ett register för med panter, till exempel bostadsrätter. Det kan inte vara jättesvårt för en politiker att göra en sån reform. Så vad tror du att det beror på att man inte har gjort de ganska enkla reformer ändå som det skulle kunna innebära? Finns det något svar på det? Ja, och nu vet jag att det finns väldigt starka krafter, ekonomiska krafter, som gärna vill att det ska se ut som det gör. Ja. Och som naturligtvis uppvaktar politiker och tycker att det är bra som det är. Och det är en viktig förklaring till varför det ser ut som det gör. Och sen är det ju naturligtvis, som du säger, det är en komplex fråga. Ta det här med att göra det lättare för äldre att flytta genom att sänka reavinstskatten. Då tänker jag tveklöst på det du sa själv här inledningsvis, att det har blivit en enorm förmögenhetsförflyttning mellan äldre och yngre. Mm. Och om jag var ung och fick höra att man skulle sänka reavinstskatten, det gynnar ju inte den som står utanför och ska in. Och då tror jag att de flesta unga ska tänka sig, nu ska man gynna dem igen här. Inte nog med att de har haft tur och tjänat en jättemassa pengar på sina småhus. Nu ska vi tacka dem genom att sänka reavinstskatten, vilket indirekt och säkert kommer påverka priserna positivt och dra upp priserna ännu högre och göra det ännu svårare för många att ta sig in. Så det visar verkligen hur komplext det här problemet är. Att, som du säger, gör man en liten justering här, då blir det någon negativ effekt här borta. Så att jag tror att man behöver sätta sig. Alltså om jag fick bestämma, då skulle jag låsa in alla politiker i riksdagshus och säga ingen går hem förrän ni har löst problemet. Ja, men det vore väl underbart. Jag skulle gärna stötta dig i den, att de fick göra det. Men en sak som jag, för jag undervisar ju och bland annat studenter som ska jobba inom fastighetsekonomi och liknande. Och många av dem som jag träffar har nog ändå fått lite hjälp med att få sin bostad. Föräldrar som har ägda bostäder och som inte har lån kvar men som lånar upp och så får de lite hjälp. Och vad jag funderar på det är att alla de här, det största klyftan blir ju de som är barn till de som har haft hyresrätter. För de har inte samma möjlighet att ta de där lånen. Och det kanske, det man undrar är, varför är det inte redan idag folk som står på barrikaderna och är arga? För du säger så här, om man nu skulle sänka reavinstskatten, skulle de faktiskt reagera då? Eller skulle de ändå inte göra det? Idag är man ju inte som på 60-talet lika upproriska. Så att risken är väl att man kanske inte reagerar på det sätt som man hade förväntat sig på 60-talet att man gjorde. Ja, men titta på Greta, hon sitter utanför. Ja, men det är en av de klimatet få positiva undantagen, absolut. Och det ska ju Greta ha en fantastisk eloge för. Och vi som är lite äldre då ska vara oerhört tacksamma att den yngre generationen inte tar till lika starka ord som man gjorde när 60-talisterna var på gång. Men jag tror att förr eller senare så det finns ju initiativ idag. Villabostad.nu är en sån organisation som höjer rösten allt starkare.
Och jag tror att vi i framtiden måste vi måste lösa det här. Mm. Vi kan inte ha en bostad. Alltså, ett samhälle behöver alla yrkesgrupper. Varje kommun borde ju ta ett större ansvar. Ett samhälle fungerar inte. Alltså, det kan inte vara så att en bostadsmarknad bara ska fungera för den som är högavlönad. Ingenjörer, ekonomer, läkare. Alla människor behövs i ett samhälle. Vi behöver folk som jobbar i barnstugorna. Vi behöver folk som kör bussen och tunnelbanan. Ta hand om oss när vi är sjuka och så vidare. Det måste finnas en bostadsmarknad för alla. Mm. Och det ansvaret känns inte som riktigt alla kommuner till exempel tar. Mm. Och vi har en massa krångliga regler med möjligheter till att överklaga också beslut så att det fördröjer processen med att bygga. Så det finns en massa saker som behöver göras. Men gemensamt är att det här är en sån otroligt viktig samhällsfråga att vi måste lösa den. Och det liksom finns inte mycket tid kvar nu för bostadspriserna är så höga. Och skulle vi ha oturen att se stigande bostadsräntor så tror jag att det kan bli väldigt jobbigt för många hushåll. Mm. Om du fick bestämma, skulle du jobba lite som i Tyskland där man har kanske sån här social housing och lägger in någon lägenhet i varje hus som faktiskt någon som inte har riktigt råd kan få chansen? Eller skulle du välja det norska systemet där du liksom subventionerar, hjälper sparandet? Liksom, vilka modeller har du tänkt kring? Jag tror man ska troligtvis göra som man brukar göra. Göra kanske en kombination av det här. Jag skulle naturligtvis tycka att man till exempel skulle titta på möjligheten även för unga att lättare kunna få bostadsbidrag. Mm. Idag är det väldigt svårt att få bostadsbidrag om man inte är ensamstående med barn eller har väldigt svag ekonomi. Jag kan tycka att man borde öka möjligheten även för unga utan barn att kunna få bostadsbidrag, för att ta ett exempel. Jag tror också att det behöver byggas många fler hyresrätter. Jag menar, jag tror jag har försvunnit över 200 000 bostadsrätter de senaste 20 år, eller hyresrätter som har försvunnit och ombildats till hyresrätter. Och det är klart, det har inte gjort situationen lättare för de unga att ta sig in om det försvinner 200 000 hyresrätter. Så det behöver byggas fler hyresrätter och också byggas billigare. Du nämnde för mig tidigare här att produktiviteten inom byggsektorn har varit genant låg, till och med negativ om jag minns rätt. Mm. Och det är klart att det är ju inte bra. Nej. Och dessutom har vi problem nu med cement och andra saker. Så att vi behöver se till att vi får en bättre konkurrens i byggindustrin. Vi behöver se till att vi pressar bostadspriser genom att bygga mer, men också se till att vi ökar produktiviteten. Och parallellt med det här se till att vi har en bättre variation på olika boendeformer. Det kan vara det du kallar för social housing. Det är ju lite stigmatiserat här i Sverige att prata om sådana saker. Men det finns i många andra länder. Och det kanske man ska göra i en viss skala. Det finns initiativ också nu från några bostadsutvecklare som jag tycker de ska ha en eloge för. Riksbyggen till exempel har och HSB också har en variant där man kan gå in, HSB kallar för HSB Dela, där hyrköp. HSB går in och Riksbyggen har hyrköps alternativet där man börjar med att hyra och sen efter en viss tid har möjlighet att köpa. Och de här två initiativen från HSB och Riksbyggen tycker jag är bra, för tidigare har man bara suttit och skällt på oss banker att det är vi banker som orsaken till de här problemen, för vi har så hårda kreditregler. Och det kan säga till er som sitter här, jag som har tittat då på vilka möjligheter man har som konsument att låna pengar i 13 andra länder i Europa. Det är inte lättare att låna andra länder. Vi har inte tuffare kreditregler än andra länder. I de flesta andra länder som du vet så kräver man att du ska vara skuldfri vid 65. I de flesta andra länder säger man att om du lånar pengar så ska du amortera på 30-35 år. Då säger jag bara tjena om ni ska köpa en villa som 35-åring i Sverige med de villkoren. Det går inte. Så att det är inte tuffare regler i Sverige än vad det är i andra länder. Och problemet skulle jag säga, det är de höga bostadspriserna. Inte Finansinspektionen eller bankernas kreditregler. Utan det är de höga bostadspriserna som beror på det du pekade på. Ett för lågt byggande under väldigt, väldigt lång tid. Och låg produktivitet och de här bitarna du var inne på. Det vill till att man gör mycket av det här.